frågan jag ställer mig är, hatar du svensk fotboll? Absolut inte. Tvärtom. Jag är ett stort fotbollsfan och jag går på många matcher. Och jag var nyligen i Manchester och såg United. Så att jag är ett stort fotbollsfan. Ja, men det är ett stort missförstånd och helt ärligt vet jag inte var det kommer ifrån. Vi vill absolut inte röra 51%-regeln. Jag vill vara väldigt tydlig med det. Den är otroligt viktig för fansen och också för hela den svenska idrottsrörelsen. Vi vill inte gå som i England där det är riskkapitalister som äger våra fotbollsklubbar. Utan att det just det är 51% av medlemmarna som äger fotbollsklubbarna är otroligt viktigt och vi vill inte röra den. Så det du menar är att Sverigedemokraterna vill inte se till exempel att oljeshejkar ska kunna komma in och köpa svenska klubbar? Nej, men det är korrekt. Korrekt. Det är våra svenska medlemmar, våra svenska fotbollsfans som köper ett medlemskap. Det är de som ska äga våra fotbollsklubbar i majoritet, inte några riskkapitalister. Enligt UEFA är ju allsvenskan på plats 23 av 55 när det kommer till europeiska ligor. Norska och danska ligan ligger före. Skulle inte finansiering, extern finansiering, kunna lösa och förbättra kvaliteten för svenska klubbar? Det skulle vara säkert, men jag tror inte att det vore bra för den svenska idrottsrörelsen. Har vi ingen levande och bred idrottsrörelse i Sverige så kommer vi heller inte få en elit som spelar i allsvenskan, våra europeiska ligor i VM. Utan vi någonstans måste vi säkerställa att vi har en bred idrottsrörelse i Sverige. Och mycket är ju tack vare 51%-regeln. Alltså det är ingenting som Sverigedemokraterna kommer driva. Vi kommer inte driva frågan om att se över 51%-regeln för vi ser ingen vits i det. Vi ser ingen vinning i det. Snarare så kommer det bara uppröra våra fotbollsfans. Det är inte så. Vi säkerställer att våra svenska fotbollsligor och våra svenska fotbollsspelare når eliten och når ännu högre upp i våra ligor. Utan det är andra satsningar vi måste göra. Bland annat så måste vi ha en bra och säkerställa att vi har en moderniserad elitsatsning. Vi måste säkerställa att vi har idrottsanläggningar i hela Sverige så att fler kan börja med fotboll exempelvis. Och det finns många andra förslag som jag har drivit i riksdagen de här 4 åren som jag ser fram emot att också kunna driva i tidavtalet. Det finns en anledning till att skrivelsen är brett skriven just för att vi ska kunna göra många olika projekt på just området. Men jag kan också säkerställa er alla att 51%-regeln, jag kommer inte se till och Sverigedemokraterna kommer att se till att det inte förändras. 51%-regeln är viktig att bevara. Så avslutningsvis så till de supportrar som är oroliga över att man ska ändra den svenska fotbollsmodellen. Det kommer inte bli några förändringar på just 51%-regeln, menar du? Det kommer inte vara Sverigedemokraterna som driver igenom en sån fråga och vi vill vara väldigt tydliga med det. Jag tycker att man ska lägga fokus och ifrågasätta Johan Perssons uttalande, inte vart vi står. För vi är trygga med att 51%-regeln är viktig. Vi kommer inte röra den. Frågan är varför ställer Johan Persson ett sånt här uttalande? Om det är så att ett förslag kommer på att ta bort den under mandatperioden, hur kommer Sverigedemokraterna att ställa sig då? Jag har svårt att säga att vi kommer kunna stödja den för att det kommer bli ett sånt stort uppror i fotbollsrörelsen. Så att jag har svårt att säga att vi kommer stödja ett sånt förslag.